Tjena, det är Jonte, eller jag menar Stamsight, eller jag menar Marcus. Fan, jag ska inte säga Stamsight. Välkomna till Reddit Chaos. Så ni kanske undrar vad jag gör här ute och ifall det här är en greenscreen eller inte. Det är inte någon jäkla greenscreen, jag faktiskt är här. Jag kan gå runt här och så vidare. Eller jag hade typ kunnat göra det även om det var en greenscreen. Men i alla fall, jag är fortfarande i Malmö. Så tyvärr kommer den här Reddit Chaos också bli lite kanske kort, vem vet. Och anledningen varför jag är kvar här är bara för att Kia har hållit kvar mig ett tag. Så jag kommer tillbaka hem på måndaget, vilket är imorgon. Så precis när ni kollar på detta så är jag förmodligen på väg hem. Och då kanske ni undrar, vart är Kia någonstans? Och det undrar jag med. Men jag kan ju ett Kia-rop, det är lugnt. Det finns ett rop som hon alltid kommer fram på, det här. Ja, kolla! Fungerar det? Nej, men hej Kia! Hej! Hej du, jag är ute i vildmarken. Du ropar på mig, då måste du dyka upp. Ja, exakt. Och det var inte planerat att du skulle vara där heller. Jag var åkt ut dit, hon visste inte ens om det liksom. Och så, jag vet inte vad vi är. Ja, vi har i alla fall lite memberfrågor som ska läsas upp. För att vi gjorde inte det sist. Så jag tänkte ta och göra det den här istället. Ja, den här gillar jag. Ralle 09 skriver: var tvungen att avsluta mitt medlemskap av ekologiska skäl. Ibland så känner jag bara det här med medlemskap lite dåligt för miljön liksom. Ja, lite för dåligt ekologiska. Jag kan inte säga det för er själv. Jag antar att han menar ekonomiska skäl och inte ekologiska skäl. Men det är helt okej, Ralle. Vi har den här Bosse Mosbricka skriver: kudos till Ville Olof station, organiserat snyggt och fräscht. Ja, jag ligger efter, men det finns bara 24 timmar på ett dygn. Det är lite för mycket råmaterial. Men den här personen dock håller ju på att kolla på spelsession 10. Jag vet inte om du ligger efter då, alltså det är nog inte jättemånga som har kommit hit än alltså. Bra redigerat med tanke på att det var ifrån ett hotellrum i Malmö på en laptop. Den här laptopen var bokstavligen den som allt det senaste har varit redigerat på. Och det är anledningen varför ni inte har sett något nytt material på den här Bli Member Idag-delen. Man ser fortfarande typ Linda i ett tåg och det här snea tågspåret som är där. Och när Dr. Tid gräver i grottan. Alla de här klippen redigerar jag in på min dator hemma. För att den här laptopen av någon anledning hatar långa inspelningar. Så att lägga in flera långa inspelningar i ett projekt för att hitta de här klippen i framtiden är skitjobbigt för den här lilla datorn. Så det är anledningen varför det har varit samma klipp där jag tänkte. Dennis Zander skriver: eftersom du har fått hur många nya medlemmar som helst så borde du påminna dem om att det går att kolla på videos som vanliga tittare inte kan se. Alltså avsnitt som är flera timmar långa. Ja, jag tror de flesta vet om det. Att om du är member så har du tillgång till råmaterial. Det är typ det vi har snackat om ganska mycket. Men det som vi inte har snackat om mycket är att det finns mer än just 90GQ Create. Det finns väldigt mycket mer än just 90GQ Create. Om ni gillar det, till exempel Kanto SMP-serien, så har ni hela råmaterial för hela den, säsong 1 och 2. Och vi har också SnowRunner. Den har faktiskt blivit ganska gillad av just members. Den var inte den mest populäraste serien att lägga ut på main-kanalen. Men den låg på etta plats innan 90GQ Create kom ut som råmaterial i visningar. Så den har folk också gillat jättemycket och den rekommenderar jag också. Den är skitkul för det här. Va? Rich Axelotl säger: alltså Ville Olof låter som Olof i Kamraterna. Jag undrar varför. Konstigt. Ja, exakt. Det är väldigt weird att han låter exakt som... som den Olof och heter också Olof i sitt namn. Liksom. Jag har till och med frågat han och det enda svaret han gav var bara Så jag menar, på 600 members borde ha en evighetsstream. Ja, vi pratade faktiskt om det för inte så länge sedan. Ja, men... vi snackade faktiskt om det, men alltså, det är så mycket arbete att göra en evighetsstream. Och sure, jag hade kunnat göra den, men jag vet inte om den kan vara på 600. Den får nog vara för höger i så fall. 600 känns för nära. Ja, alltså det är liksom, om vi får 600 om typ så här, vi kan inte ha en evighetsstream om en vecka. Det kommer inte gå, så den måste vara typ på 700 eller 800 eller någonting.
när bara en bokstavligen exploderat. Den Isak här skriver: att bli member må vara det bästa valet man kan göra. Det känns nästan konstigt att kunna vakna varje dag och ha mer stämsig content än vad man kan titta på en sittning. Jag har ju sagt, alltså, har man ett jobb, då lär du inte hinna kolla på råmaterialet. Alltså, det är nog för mycket nästan. Nu när jag har varit i Malmö och inte kunnat spela in någonting extra, så nu är det ju, nu alla tar i kapp praktiskt taget. Men så fort jag kommer hem igen, då kommer du mer. Ja. Då kommer du öka ut igen liksom. Marrefan har skrivit, vad heter introlåten till 90GQ Create? Och den heter det här. Jag tror det är Gaining Season och sen ett namn. Och den passar så jävla bra. Ja. Den var en jackpot faktiskt. Jag älskar den låten också. Alinto skriver: konstig fråga, men i vilket språk programmerar ni partybots? Antar C-sharp om ni använder Unity. Det är helt korrekt. Och jag kan också säga att i den här videon, eller den här veckan, så har inte jag kunnat jobba på partybots. Men Max har kämpat på som fan där hemma, och han gjorde till och med en uppdatering från första dagen i båset, för att vi körde på livestreamen, till andra dagen i båset. Han gjorde en uppdatering däremellan. Så det var helt nice. Men Max jobbar på det här hårt som fan. The Swedish Emil skriver här. Emil från serien. Gör en partybots member-turnering så jag kan vinna. Det kommer komma, men det måste tyvärr komma när partybots har släppts. Vi kanske gör det för subscribers på Twitch också. Typ subscribers och members kanske. Mm-hmm. Jag vet inte hur vi kommer göra det, men det lär bli mer än en. Så kan jag mycket kan jag säga i alla fall. Alltså, de möter varandra. Ja, members versus subscribers. Ja, det hade varit cool. Ett membermål du kan ha är att köpa den bättre GoXLR-grejen. Jag har faktiskt funderat på det lite grann, för att jag har en GoXLR. Och den är skitbra, men av någon anledning så mixar den ljudet olika ifall den mixar det själv eller om du plockar de individuella kanalerna. Jag har typ funderat lite på att kanske byta till den där ändå, bara för att lösa det problemet. För varje gång jag spelar in 90GQ Create till exempel, då är alltid min mic mycket högre än alla andra. Och det är för att jag använder det mixade ljudet, och då måste jag bara sätta ett ceiling på ljudet där. Men om jag använder de individuella kanalerna, ja, då är det kört ändå, för att då är just specifikt Kia hur låg som helst. Min mic låter asdåligt. Ja, alla i Proximity Voice låter i samma kanal, men just Kia låter sämre i just den enstaka kanalen jämfört med i mixen. Den är dyr. Den är dyr, ja. Det är det som är problemet. Jag vill bara ge en liten snabb uppdatering också om Spanien-vloggen. Den kommer jag försöka redigera så fort jag kommer hem. Men den kommer ta en liten längre stund, för att det är multicam och allt det där med det. Så det tar längre tid att redigera där. Och sen har vi också, medan jag har varit här i Malmö, så har jag och Kia faktiskt åkt till två olika skateparker och vloggat det också. Så det kommer komma skatevloggar också, vilket jag tycker är skitnice. Så ni kan se en liten sneak peek här på en specifik park. Och nu har vi varit här ute länge nog tycker jag, så att det är dags för Reddit. Och Reddit kan vi inte riktigt kolla på en laptop här, eller jag har fått ont i armen, för jag har redan ont i armen. Så vi tar och swappar över till datorn. Och här är Reddit-delen. Eftersom jag inte har en setup här, så lånar jag Kia setup. Och ja, vi satt upp den lite janky, men men det får vara så här. Jag kanske är lite sned, så vi kan rätta till det lite grann. Och vi har green screen i bakgrunden, så vi får ju ta bort den också obviously. Och så kanske det någorlunda ser ut som det brukar göra. Jag vet inte. Jag måste också hitta den där bilden på Google igen som jag använt som bakgrund. Men i alla fall, vi ska ta igång direkt. Då ska vi se. Högst upptummat den här veckan är flugan ett konduktör målade fort som. Fan vad grym. Och så har du lagt på hatten också. Jävlar. Fan, den är asgrym ju. Den passar typ perfekt på mobiltelefon som bild. Jag vill typ ha den som bakgrundsbild på telefonen. Det var Endermite som hade gjort den. Skitsnygg. Det är musik i mina öron. 90GQ Create 2, 3 och 58. Vem fan tror att han är? He said it thing. Vem fan tror att han är? Ja, men det är så här. Jag tror att till och med sjunger den i råmaterialet någon gång. Jag känner redan på mig att typ allting kommer vara av 90GQ Create, för den serien verkligen poppade, ja, förra veckan. Alla som såg Malmö festivalstreamen fattar. Hur kunde den här vara så upptummad? Alla såg inte den festivalen. Hallå? Nu är det bara fan. Stamsite, nej. Jonte, ja. Finns bara en stamsite och det är Jonte. Eller jag menar...
mig. Jag vad jag menar. Stem site iceberg. Skriv gärna vad som behöver läggas till. Ho, det här är intressant. Partybots är under ytan. What? Marcus har klagat på sin frys. POV min frys. Oh my god, det kan inte vara din frys eller? Det kan inte på riktigt vara din frys. Du klår mig. Det där är definitivt värre än vad min frys var. Nu var det länge sedan, men det är bara att börja sjunga, Mare. Bam, bam, di, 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 du, dam, dam, di, di, du, da, dum, dam, du, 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 dam, dam, di, di, du. Bam, ba, da, du, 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 bam, dam, di, di, du, da, dum, bam, di, du, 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 da, dum, bam, ba, di, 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 bam, di, di, di. Det här kommer säkert se lite mer snett ut än tidigare. Ingen kan tycka något annat. Den gamla ser bara bättre ut. Every masterpiece has its cheap copy. Det är svårt. Det är faktiskt svårt. Jag gillar att den här loggan är så mycket mer färgglad. Jag gillar inte att den här har vit text på sig för det första. Bara för att det matchar in i bakgrunden. Det ser lite för stelt ut. Men det jag gillar med den första loggan är att den har liksom rör och sånt på sig. Och kör den här har ett rör här också. Och den har en motorsåg här borta. Och det är här man sågar plankor. Och T1 är gjort av plankor. Den har ändå ganska mycket också den här. Men det är inte lika fabrikigt om man säger så. Nästa måste ha typ massa kugghjul och grejer. Det här var coolt. Vi måste göra en ny snart. Det står ju 2.0 här. Det får bli en 3.0 här. Kommer du ihåg mig, Marcus? Jag som bjöd Stamsite på en Loka sista dagen på Malmöfestivalen. Stamsite som redan hade en massa Loka inne i sin glaslåda. Ja, jo, jag kommer ihåg dig. Fast däremot, du var faktiskt den enda som försökte ge mig en Loka. Men det var säkert 25 personer som försökte ge mig en Pepsi. Och jag kan säga direkt att jag vill inte vara elak. Men jag kommer inte ta emot något ätbart av någon när jag är ute på så här festivaler och sånt. För att jag vet tyvärr inte vad folk har haft sina grejer någonstans. Fast det bästa ni kan göra ifall ni träffar mig är att ge mig ingenting. Alltså, jag behöver verkligen ingenting. Ni behöver inte ge mig någonting. Och jag förstår typ att förmodligen så använder de flesta det som en så här conversation starter. Att så här, ah, vill du ha en dricka? Tack så mycket, när kom du hit? Och du vet, liksom att starta en konversation på det sättet. Men jag är inte jättesvår att prata med. Det är bokstaven bara går fram. I'm so glad I grew up with this. Det tycker jag. But damn, this is better. Det är så jävla mycket bättre faktiskt. Måste jag säga. Alltså 90GK har ju inte försvunnit på grund av det. Men det tar nog en paus nu. Så jävla roligt att du kom till Malmö. Hoppas att du kan komma nästa gång. By the way, köp merch. Vänta, var inte det här du? Det var du som ville att vi skulle måla massa, klottra massa grejer på din hand. Och sen skulle du skriva ut att vi klottrar på din hand. Men du har inte skrivit ut att vi klottrar på din hand. Shit, jag har ingen anledning att visa den video nu. Ah, skitsamma, ni får se den ändå. Okej, vad vill du att jag ska göra? Jag vill att du ska gå in och kolla på min Reddit. För ni klottrade på mig alltså. Ja, vi klottrade bara på din hand. Ja, jävlar. Ja, det var inte du som sa till oss att göra det. Nej, absolut. Jag skulle aldrig göra något sånt. Nej, absolut inte. När man inser att Mara tjänar 25 000 kronor i månaden bara av members. Det är faktiskt inte i närheten av det. Halvera det en gång och sen lägg på svensk skatt på typ 33% på det. Så får du ut ungefär mer rätt av vad det är. Det är ganska brutalt mycket skatt man måste betala i Sverige. Plus att YouTube tar också massor. Men det är fortfarande ganska mycket och jag är sjukt tacksam över det. Och jag vet att folk kommer säga att skaffa Patreon istället. Men det är en helt annan grej. För det är en helt annan plattform. Så du kan inte koppla den till YouTube på något sätt. Så jag kan inte släppa råmaterial där. Jag måste släppa det på en separat sida istället. Jag tror inte många kommer translata över till den sidan istället. Du kommer inte få någon verifiering att du faktiskt är en Patreon vid det laget. Vilket gör att du får ingenting extra i typ kommentarerna eller någonting sånt. Vilket du nu får en ikon om att du är en member. En sten med ben som heter Gren del 16. Okej. Det är slutet nu, you guys. Det är slutet just det. Nu. Vi accepterar ödet. Vart är Sten? Så förra gången klagade du på att det var väldigt svårt. Nu tänkte jag göra det lite lättare. Nu kör vi. Nej, det var inte ens där, vad fan. Vad ynklig bild.
Vänta, va? Han stängde av maskinen. Eller? Ja, jag visste att det skulle ske. Alltså, det var det vi alla tänkte. Lämna en bomb där. Och så action hero shotet här. Åh oh, nej. Eller vad? Det var jag som tränade i sjukhuset. Jag trodde bomben tränade. Jag bara... Skateboardpistolen, nej. Oh my god. Alltså han bara leker med trixen alltså. Det här var typ en kickflip, late kickflip, late shove, late kickflip efter varandra. Nice. Slut på säsong 1. Så det här var säsong 1 av en sten med ben som heter Grin. För har jobbat att ha hållit det uppe. Och här har vi den. Kia och Marcus klottrade på mig. Nu klart, du kan ju inte skicka upp två. Hallå, den ena blir mer upptummad än den andra. Så nu har vi redan sett videon. Okej, Loran är här i alla fall. Han skulle klaga för att jag klottrade. Ni har sett det helt i fel ordning nu. Okej, men jag spelar upp videon i alla fall. Så smarriga samma. Där fick du. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. Stamsite och Jonte. They're the same picture. Fan. Grattis Marre. Äntligen över 1 miljon visningar i månaden. Let's go. Jag kollade faktiskt på min analytics på YouTube. Och där är vi nästan uppe i 1,2. Så det är ganska sjukt. En bild från Malmöfestivalen. By the way, köp gammal merch. Ja, det men du igen, smarriga samme. Varför jag kan inte visa din video hela tiden där. Du bara skulle posta verkligen. Men här hade vi också till det. Fan, tack för alla memes och chatten i lördag. Jag har aldrig känt mig så involverad i något som då i lördag. Tyvärr kunde jag inte komma på söndag än fast jag sa det. Och hata att jag inte kom. Men tack Kia och Marre, Stamsite Nyman för en skitbra dag. By the way, om ni inte fattar så är jag det Jonte. Jag såg att du hade typ träning eller någonting den dagen. Och du skippade det. Och din morsa blev asur på dig andra dagen. Och det var anledningen varför du inte kunde komma. Så det är ändå förståeligt. Men det var riktigt kul att träffas. Och det var riktigt kul att det blev en sån grej. Okej. Okej, bilder med Kia också. Okej, bilder med båda och. Marcus slösar alla sina pengar på trisslotter. Så jag har tagit och köpt lotter. För vi ska ta och skrapa en trisslott. 0 gånger 1. Fan, det är 0. Det betyder att vi fortfarande gått minus 60 spänn. Jag har tagit och köpt 5 till. Nu har vi slösat 1 miljon. Så glöm inte att köpa en Stamsite branded vattenflaska. Så jag kan försörja min familj. Bra jobb, du. Bra uppklipp. Dr. Tid fanart. Har lagt upp den på Discord men tänkte att jag kunde lägga upp den här med Dr. Tid. Nice! Ser skitbra ut. Tack så mycket. Jag tror Dr. Tid förmodligen uppskattar också. När man lackar sina hörlurar så att signeringen som man fick av Stansa på Malmöfestivalen inte går bort. Nice. Det är skitbra. Det måste hålla för alltid. Även om de här hörlurar går sönder så måste du ha kvar dem då. Martin Rockström kommenterade på en stream highlight video för 2 år sedan. Det kommer vara lite svårt att vänja sig med ditt ansikte. Men det får funka. Fy fan. Det är ju nästan drygt. Jag antar att det här var typ en av de första highlight streamsen eftersom jag har det här overlayen här. Och ja, det brukar ju aldrig vara med cam när det väl är Minecraft videos på min kanal. Så han tyckte väl det var lite jobbigt att vänja sig. Jag tror inte han menar att jag var så ful att det var svårt att vänja sig med mitt ansikte. Jag hoppas inte i alla fall. Ett ben med en sten som heter Gren. Okej, så vi väljer entreprenör i luftballongen. Nej, stanna. Tack. Jag tänker inte tillåta det här längre, okej? Okay? Det har gått för långt. Ni kan gå. Jag tänker inte tillåta några fåglar, några orkaner, inga trampoliner. Det här har gått på tok för långt. Ingenting är som det borde vara. Och jag tänker sätta ett stopp för det här med mina egna händer, okej? Okay? Nej, va? Har du ett gummiben? Eller var det redigerat? Vad fan, bra gjort annars. Och så kom historien till ett slut.
Tack till alla som skrivit kommentarerna. Tack till Mark som inte gjort mycket, men ändå. Och tack till rekommendation okej 1839 som detta var en parodi på. Fan, varenda serie avslutas idag. Nu har säsong 1 av En sten med ben som heter Gren avslutats. Och nu har praktiskt säsong 1 då, I guess, också av Ett ben med en sten som heter Gren också avslutats. Mycket mer grovt. Avslutat ändå. Lite grön i bild, men här är en cool häst som jag sydde för han. Vad nice, vadå, gjorde den efter den coola hästisen i på streamen? det är värsta lig. Jävla cool, tack så mycket. Let's go, ny musmatta, köp merch. Let's go, det ser asbra ut. Tack så mycket. Och här har vi också en från Abbe. Köpte den snygga tröja, by the way, köp merch. Let's go, tack så mycket. Och där tar vi avsluta Reddit Kaos för den här gången. Tack så mycket till alla nya members. Jag kommer ta och göra en liten lista här bredvid som kommer svepa förbi. Inte på grund av att det är för många eller så, för det är definitivt inte mer än förra gången. Men bara för att jag sitter i en annan setup och det blir lite krångligare att sätta upp det och såna här grejer. Men jag är fortfarande extremt tacksam för alla som har blivit members. Och när jag kommer hem igen så kommer jag börja läsa upp dem igen. Kanske till och med att jag läser dem här också en gång till då för att göra upp för det. Men i alla fall, tack så himla mycket till alla nya members. Vi är snart på 600 members och det är helt sinnessjukt. Då kommer den baren bara... Så tack så himla mycket. Ha det så bra och hej då.